Vi ska försöka summera det här med ett tillitsramverk. Nu efter vi har hört de här olika talarna berätta om de olika tillitsramverken. Vi har lite tid för publikfrågor, men vi ska börja med mentometerfrågor då, så att vi börjar den ändan. Och när ni har tänkt lite på här nu då, hur tycker ni egentligen? Är det här bara teori eller är det viktigt? Är verkligen kärnan i en identitetsfederation? Så hur viktigt är ett tillitsramverk och level of assurance i en identitetsfederation? Anser ni? Ja, det behövs nog inte. Det är väl bra, men det saknar en större praktisk betydelse. Utom dem så har vi faktiskt ingen identitetsfederation. Tillitsramverk är viktigt, men level of assurance är lite mer tveksamt. Och specifikt tvärtom, det är egentligen level of assurance som är tillitsramverket. Så, vad tycker ni? Vi kör! Vad tror du, Fredrik? Vad blir svaret? Jag ska inte spekulera. Där kommer det. Just precis. Så är det. Det måste sitta alltså. Vi är överens. Det är basen. Okej, jag tror vi har mer frågor, så vi kör dem. Okej. Vi har pratat väldigt mycket om identitetsfederation, säger vi. Men det finns något som heter attribut också, som vi inte har berört riktigt. Men hur viktig anser du att det är att den här federationen också hanterar attribut, inte bara identiteter? Alternativ 1, ej relevant med attribut då. 2, det är identiteter som är det viktigaste, så att attribut är mindre viktiga. 3, båda är faktiskt avgörande. Och 4, utan attribut är ganska ointressant med en identitetsfederation. Vad tycker ni om det då? Kör! Mm. Så. Ja, hur ska vi tolka det här? Jag tolkar som att vi kan nog här inne tycka att attribut är ganska viktiga att också ta upp. Ja, vi kör på. Sen var det här med efterlevnad som har nämnts. Kantara var ju speciellt designat för just efterlevnad, förstod jag det som. Och hur viktig anser ni att efterlevnad är, och hur ska man verkligen säkerställa efterlevnaden då? Ja, man kan ju tänka sig alternativ 1, att det är ett avtal mellan parterna. Det ligger kanske inte så mycket i själva tillitsramverket, utan det här avtalar vi mellan parterna. Så allmänna villkor. 2. Någon form av självdeklaration där IDP:n berättar, så här gör jag. Sen är det väl upp till den som köper IDP:n att avgöra ifall man vill köpa från den. 3. Vi bör ha en certifiering utförd av en oberoende revisor. 4. Kan svensk e-legitimation ta hand om det här också, eller någon annan inom staten, så tackar vi för det. 4 alternativ. Kör! Mm. Vi har lite spridda. Vi har ju en väldigt tilltro till staten här i Sverige, så att vi har ett förtroende. Men att en oberoende revisor, den amerikanska Kantara-modellen, appellerar tydligen här väldigt väl. Då har vi lite input, eller hade vi en fråga till? 2 till, då kör vi dem. Ja, och om man nu ska granska, vilket många tyckte, vilka är det som ska granskas i det här? Är det identitetsutfärdarna eller credential service provider, som det tydligen hette, IDP och attribututfärdare? De 2 plus även service provider, tjänsteleverantörer vi ansluter till federationen. Federationsoperatören, om det nu finns en sådan, är den också viktig att granska? Så vad är det som ska granskas egentligen? Jag förstår att Kantara tittar i första hand på IDP. Jag vet inte om jag har rätt eller fel där, Leif. Det är nog
Jag vet inte om ni är inkopplade. Det tror jag, det är nog en temporär grej för att vi började där. Mm. Det finns väldigt mycket intresse av att akkreditera förlitande parter då, framförallt för att hantera sån här pulologi då, eller personuppgiftshantering. Det är ofta det som en IDP är intresserad av, liksom att de personuppgifter man skickar över inte liksom sups bort på olika sätt. Okej. Innan du säger mer så är det bäst att de får säga här så att det inte styr det hela, utan kör. Facit. Ja, vi tar till oss att det finns nog lite olika uppfattningar även här, men att enbart IDP:erna är 8% enbart som säger då. Så att ett större skop än bara IDP:er. Och sista. Just det. För de som har e-legitimations, förlåt, de som har e-tjänster, relevanta e-tjänster, speciellt för er. Svensk e-legitimation kommer någon gång. Räknar ni med att tillhandahålla era tjänster via svensk e-legitimation? Alternativ 1, ja så fort som möjligt. 2, det beror på vår tjänst i fråga. 3, det beror på vad det kommer kosta. 4, vi har inga planer, men varför inte? Och 5, nej, det här passar oss inte. Så är det några som har tjänster, kör. Ja, men du har 25% kunder här, Nils. Det är ju strålande. Och sen får du sälja in det lite mer på några till här. Då, så att det finns ett intresse i alla fall av det hela. Kostnaden, visst. Så att det finns ett intresse, uppenbart. Okej. Jag ska också säga så här att de här mentometrarna, de funkar bara till det här. Funkar inte till tvn, funkar inte att ringa på, inget annat. Så att när ni går, lämna dem. Och glöm det och få med dem så bara skicka dem per post till oss så tar vi emot dem. Yes, vi har lite frågor. Vi tänkte gå vidare och försöka summera. Vi skulle kunna börja med publikfrågor här också på en gång. Och vi kan göra som så medan ni funderar på frågor, att jag bara ställer någon fråga för att värma upp frågorna här då. Och om vi nu jämför de här tre olika tillitsramverken, hur skulle ni vilja beskriva skillnaden mellan dem? Ska Leif börja? Vad är skillnaden mellan de här tre? Det är väl egentligen en skillnad i specificitet skulle jag säga. Alltså, men jag tror att Nils bild är, det är nog ganska bra. Jag tror att många tänker på ISO 2915 som den här överbryggningen som sätter någon slags, det är lite missansänd så där va. Det sätter någon slags grundläggande bild för vad allt det här handlar om, va? Och sen så går det neråt liksom i ett ökande grav utav detaljrikedom. Sen vet jag inte egentligen hur NIST ser själva på liksom rollen av 863, men jag skulle tro att de som för övrigt, de killarna som skriver, de är väldigt, väldigt seriösa när det gäller IT-säkerhet. Och det är deras liksom business. Och jag skulle nog tro att de ser mer på det som en slags som en input till den process, till många av de processerna som pågår för att ta fram trustramverk. Och det här är ju inte de enda, det finns andra där ute. Så att det handlar, men huvudsakligen tror jag det handlar om en gradskillnad i specificitet. Om vi hoppar till Nils, du nämnde lite det här med samexistens med andra länder och så vidare. Finns det behov av ett specifikt svenskt tillitsramverk? Har du någon uppfattning om det? Du nämnde frågan lite. Också ställde den i alltså konformitet mot Kantara tyckte jag du kallar för. Ja, men jag tycker det är en väldigt relevant fråga och som Leif var inne på, det finns olika typer av internationella tillitsramverk. De ser lite olika ut, de har lite olika specificitet så att säga, och lite olika fördjupningar inom vissa specifika områden. Och jag tycker det är en relevant fråga är väl utifrån ett internationellt perspektiv. Vad är det vi
Vad är det mest viktigt att vi är konforma med, så att säga, utifrån ett svenskt perspektiv? Och när vi pratade, det finns ju två aspekter av det här. Man kan ju hämta väldigt mycket från ett internationellt tillitsramverk, så att man slipper återuppfinna hjulet igen och att man kan utnyttja de etablerade processer och rutiner som finns för exempelvis akkreditering, certifiering och så vidare. Så det är den ena aspekten. Den andra aspekten är ju att vi möjliggör, det är en internationell möjliggörare av någon typ av interoperabilitet, det vill säga att jag kan använda min e-legitimation någon annanstans. Och det är väl den frågan jag var ute och fiska lite efter. Vad är det som är viktigast där i möjligheten för en svensk e-legitimation att kunna just bli betraktad som en LOA 2 eller LOA 3 e-legitimation i ett annat land, både inom Europa och på ett internationellt perspektiv? Jag har inga svar där. Har du på något sätt tittat vad man gör i andra länder? Har ni hunnit med och se vad man gör, kanske andra europeiska länder i första hand? Jag tror det generellt sett finns en viss osäkerhet just nu kopplat till att vi vet inte riktigt hur den här ISO-standarden kommer att landa, hur den kommer att ta form. Nu har vi ett utkast färdigt för granskning, men jag tror fortfarande att det finns en viss avvaktande inställning kring liksom att man försöker se var vägen banar. Vi har ju Stork-projektet som tog fram sitt egen profil av ett sånt här tillitsramverk som är en utgångspunkt för kommunikationen inom den här, mellan PEPS-noderna inom Europa, men det är väl också troligt att se att det kommer påverkas av en kommande ISO-standard och så vidare. Så att, jag tror för vår del känns det lite avvaktande också i att se hur det utvecklar sig. Men ni har inte tid att avvakta hur länge som helst. Nej. Ni skulle bli. Det stämmer också. Har vi någon fråga? Eller ska jag fortsätta? Där har vi en fråga. Ja, hej. Mats Appelgren, finansiell ID-teknik. Frågan riktar sig till Nils. I din presentation så talar du om avtal, kontroll och certifiering av e-legitimationsutfärdare. Nu när er modell kanske mer tillåter att man bryter isär identitetsintygsutfärdare och e-legitimationsutfärdare, vad menar du då? Alltså, är det identitetsintygsutfärdaren eller e-legitimationsutfärdaren? Nu visade inte jag hela bilden, så att säga. Jag visade bara den delen som har att göra med den här basstrukturen och där vi ser att vi kopplar utfärdare av e-legitimation gentemot basstrukturen. Anledningen till att vi har valt den modellen är för att det just själva, ur ett tillitsperspektiv så ser vi att det är själva utfärdandet av e-legitimationen som är det centrala. Det är inte så mycket själva, alltså den här biten med att det ska skickas eller utfärdas ett identitetsintyg som skickas in till e-tjänsten. Den är inte lika central ur ett tillitsperspektiv, och man ser också på vad de här tillitsramverken fokuserar på, så är det just processerna kring själva utfärdandet och utgivandet av e-legitimationen. Så där är väl tanken om den här basstrukturen att nämnden går in och tar ett ökat ansvar för just de bitarna och säkerställa att de bitarna finns på plats, att de är konforma med tillitsramverket. Sen finns det fortsatt ett ansvar som ligger på respektive federationsoperatör att säkerställa kravställningen, alla kravuppfyllnaden gentemot respektive, så att säga, leverantör av den här tjänsten, alltså en IDP eller vad man nu väljer att kalla det. Och där tar ju nämnden i en annan egenskap, alltså den offentliga federationsoperatören, ett ansvar för att säkerställa helheten, att helheten är konform med tillitsramverk och regelverk. Och på motsvarande sätt så behöver ju en privat federationsoperatör ta ett ansvar för att säkerställa att leveransen sker på ett korrekt sätt enligt regelverket. Men att man då blir avlastad och blir behjälpta av att man kan vila på att nämnden har gjort en kontroll av kravuppfyllnaden vad gäller just utförandet av e-legitimationer. Så det är tanken med det hela, även om det kanske är lite förvirrande när man bara visar en del av det på skärmen. Ja, men det är väldigt klart. Tack. Okej. Jag vet inte om Eva kommer jag prata om e-legitimationsnämnden också, och den här modellen som nämndes då, att man har delat upp den här identitetsutfärdaren i två delar, e-legitimationsdelen och den andra delen. Det var det frågan berörde. Har du något exempel på vad som ingår i den här mindre delen, den som behöver anpassas för respektive federation? Debitering? Ja, exempelvis. Det är ju, framförallt så blir den här federationsoperatören med att se som kanske en affärsmäklare, en som ser till att det finns en möjlighet för e-tjänster att ha en relation med leverantörer av den här typen av identitetsintyg. Så att fokus blir lite mer på den här affärsmäklande rollen snarare än att lägga en tung börda av att säkerställa att respektive leverantörer faktiskt uppfyller samtliga krav. Mm. Jag tror vi kan prata väldigt länge om den där modellen, men ska vi bara ta en fråga till och fråga Fredrik. Har du någon synpunkt? Ja, jag har en synpunkt till exempel på, som Leif pratade om, de olika standarderna de är
olika alltså olika detaljrikedom och så vidare. Det är också så att de är ganska olika i omfattningen dessutom. Man kan väl konstatera att ISO-standarden så ser det ut som att det relativt nyligen har strukits alla de här organisatoriska bitarna och helt och hållet fokuserar på utgivningsprocessen och administrationen av e-legitimationer senare. Och det är nog en god tanke på så sätt att det blir väldigt mycket mer inkluderande. Men frågan är också om det längs vägen då kanske blir tandlöst också. Alltså att det inte får den tyngd och verkan som man kanske hoppas på just i ISO-standarden. Plus att man då faktiskt inte har alltså kriterier på samma sätt som man kan leva upp till som i Kantara. Sen om man läser Kantara väldigt noga, de här marsianerna då, kan man också konstatera att de här marsianerna har sin hemvist i USA och Storbritannien i första hand. Och som jag nämnde tidigare finns det ganska stora kulturella skillnader där. Och inte alldeles lätt att tillämpa de här kriterierna i alla avseenden på svenska förhållanden. Och det gäller det att man hittar det som man då kallar för ekvivalenser i de här. Då, och att de faktiskt på något sätt blir liksom erkända. Så att det är ändå en ganska stort arbete att flytta ett sånt där amerikanskt tillitsramverk och se till att det på något sätt blir på rätt nivå tillräckligt långsiktigt och så vidare för. Så du menar att det går inte att köra Kantara rakt upp och ner i Sverige, är det du säger? Jag säger att man kan göra det, men det finns en del arbete i att antingen att göra en profilering och framförallt att hitta de här ekvivalenserna så att den på något sätt blir erkänt att man faktiskt uppfyller kriterierna även om man gör det på ett annat sätt. Vi hade det caset i Kantara när kanadensiska staten kom in och ville arbeta med oss då för att etablera sitt trustramverk. Och då gjorde de precis så. Liksom att de identifierade vissa saker som de uppfattade som, säga, som inte riktigt stämde överens med hur saker och ting fungerade i deras kultur. Och som var definitivt annorlunda än liksom resten av Nordamerika. Då. Och i många fall då, så kunde man konstatera, faktiskt i samtliga fall, så kunde man den här arbetsgruppen som jag pekade ut, och de höll med om efter diskussion om att det här var faktiskt problematiska grejer. Va? Och det, resultatet blev liksom en uppsättning rättningar va? I Service Assessment Criteria. Och det förväntar jag mig kommer att hända även när i avtagande grad, va? Allt eftersom länder tar sig in och börjar jobba med de här standarderna. Va? Så det här är inte färdiga avslutade produkter, va? Men man kan inte bygga standarder via kommitté. Det har man inte lyckats med i något sammanhang i världen som har, åtminstone inga standarder som har haft någon verklig relevans på. Titta på internet byggs upp till exempel. Det är inte en väldefinierad process alltid. Va? Men de som dyker upp har möjlighet att påverka. Så enkelt är det. Mm. Ska vi hoppa vidare då och fråga Viggo. Är det risk för att ISO 29115 blir tandlös? Det beror på vad man ser på företeelsen sådan. Jag tror... Ursäkta. Jag tror att man måste se en standard av den här, i den här formen som en utgångspunkt. Och den är ju medvetet också formulerad som standarder brukar vara av det här slaget som underlag för att skapa en egen tillämpning. Jag tror att ett svenskt ramverk för tillit måste bygga på standarden, men också ta in sådant som man bedömer är relevant för våra behov. Och det säger vi egentligen också, standarden, att man måste med utgångspunkt ifrån risktänkande och annat anpassa det som är formulerat där till sin egen version, så att säga. Och det tror jag är väldigt viktigt. Då måste man ju också ta in sådant som finns i Kantara och NIST-dokumenten, självklart, som kan kännas nyttiga för oss. Och om jag tar på mig en MSB-hatt i sammanhanget, så är det ju oerhört viktigt att det finns ett ramverk som har en utgångspunkt från relevanta dokument som också går att granska naturligtvis och göra bedömningar om det här tillför tillräckligt mycket säkerhet för samhällets tjänster och så vidare. Så att jag tror att 2015 är tillräckligt bra för att gå vidare på den. Så måste du skulle vilja rekommendera e-legitimationsnämnden att titta ordentligt på den?
Ja, absolut. Det... Precis. Vi kommer lite tillbaka till frågan som det berör här då, med att man gör anpassning för svenska behov och sen så behöver man likväl koppla ihop den svenska federationen med andra europeiska federationer. Vi kommer tillbaka till det till på eftermiddag där Arvid berättar lite om Stork-projektet. Men du tror inte att det kan bli problem när man börjar göra de här nationella anpassningarna? Nej, det tror jag inte. Ja, har vi någon fråga till? Yes. Mikrofon, tack. Där kom den. Hej, jag heter Andreas Tullin och jobbar på Nordea. Jag har två frågor och så fyrar jag väl av dem och så får den som vill svara. Först, vilket problem är det vi har med nuvarande modell för e-legitimation som en federation är tänkt att lösa? Och den andra frågan är, vilka andra än de som ger ut e-legitimation idag tänker vi oss ska kunna ge ut e-legitimation i framtiden? Ja, härliga frågor. Två bra frågor. Ska vi börja med första frågan, varför detta arbete att ändra? Och det låter väl som att det är Nils som får... Jag tror säkert att vi har många federationsförespråkare här i panelen i sig, men det finns ju många fördelar. Först vill jag börja med att säga att det är inte så att det är något våldsamt fel på nuvarande system för e-legitimationer som vi har i Sverige. Det har tvärtom en framgångssaga. Det har gått väldigt bra i Sverige med e-legitimationer. Vi har 4 miljoner någonstans utfärdade e-legitimationer, en ganska bra användning av dem. Men jag tror snarare det är fråga om att bra kan bli bättre här, om man får använda en gammal klyscha. Och framförallt vad gäller utifrån ett offentligt perspektiv så har man ju sett på identitetsfederationen som en möjlighet att få ett mer standardiserat gränssnitt i offentliga e-tjänster. Alltså en möjlighet att genom de här identitetsintygen förenkla integrationen av den här typen av ID-tjänster och en identifieringsmöjligheterna i offentliga e-tjänster. Istället för att det blir mer då stuprörslösningar som i viss mån har haft tidigare, även om det också har vilat delvis på någon typ av gemensam standard. Så att det är väl en av de här huvudpunkterna som man vill säga med federationen och en av det stora värdet så här, ur ett offentligt perspektiv skulle jag säga. Sen vad du sa, vilka andra e-legitimationsutfärdare som kan tänkas bli aktuella, och det vet vi inte. Det är väl vi har sett en hel del att det finns en hel del intresse från olika aktörer av att kanske tänka sig börja ge ut e-legitimationer enligt svensk e-legitimation om det finns en möjlighet. Men exakt hur det där kommer att arta sig, det vet inte jag. Det viktiga vill säga att vi kommer ju sätta upp ett regelverk som lägger fast den här miniminivån, den här golvet som alla måste ta sig över. Och sen exakt vilka som kommer lyckas ta sig över det golvet eller ha ekonomiska incitament eller vilja att ta sig över det golvet, eller ribban kanske snarare än golvet, det vet vi inte i dagsläget. Men regeringens ambition är ändå att det ska finnas en möjlighet för nya aktörer att etablera sig på den här marknaden och börja ge ut e-legitimationer. Ja. Och hoppar tillbaka till den första frågan. Vad är fördel med federativa identitetslösningar? Och jag tror både Fredrik och Leif är ivriga på att besvara. Vad ni ser som fördelar? Ja, eftersom vi nu pratar tillitsramverk här i första blocket, så kan man väl börja med att ta att det finns en definierad nivå av de här identiteterna. Man som erkänns då vet vilken innebörd en sån här identitet har, vilken säkerhetsnivå den kan ha. Sen är det naturligtvis så att det här ska vara skalbart i någon mån, om man har väldigt många utfärdare och så vidare, så behövs ju det här standardiserade gränssnittet för att kunna kommunicera med varandra. Och det är ju de stora styrkorna som jag ser i det här, om man nu ska koka ner det till två reella byggklossar. Och nyttan av dem? Vem? Ja, nyttan av dem är ju naturligtvis att en e-tjänst kan få både en enklare integration och den kan få kanske ett större utbud av identifieringstjänster på höga och låga nivåer, allt från liksom Facebook-konton eller vad det nu må vara upp till en svensk e-legitimation. Om man tar Svamil som har kört ett tag, den federativa lösningen där, är ni lite ledande. Är ni nöjda med den? Alltså inom etablerade community så är det ganska lätt att sälja det här, därför man egentligen handlar om att sälja tjänster till varandra och dela på tjänster. Det är inte så svårt, va? Och jag kan förstå de som bara tittar på problemet med medborgare till stat, så kan det vara ganska svårt att förstå varför man egentligen behöver ändra på saker och ting. Därför man har liksom väl fungerande teknologi, den är
ganska konstig på många sätt. Liksom, va? Det vi har liksom hittat på egna grejer. Va? Och i någon mening har ju marknaden, liksom, som vissa av de här systemintegratörerna, börjat liksom adressera det problemet med federationsteknologi redan. Då, va? Men det jag tror man missar då, när man bara tänker på det medborgarstatperspektivet, då, det är att verkligheten ser nästan aldrig ut som där. I praktiken så har du ofta, både på kommunal nivå, på landstingsnivå, på statlig nivå, så har du så mycket interaktion på led mellan vertikaler idag. Det är inte bara medborgare till stat, utan det är medborgare som både besöker biblioteket och går på apoteket, som direkt interagerar med så många, både privata, offentliga, kommunala och regionala aktörer. Så att där anta att vi skulle kunna klara oss med en enda liksom LOA 3-identitet för allting. Va? Men jag tänker själva, skulle ni vara okej med att gå och låna bok med era bank-ID? Så. Jag tror inte, världen ser inte ut så. Den är inte så enkel, och så har den inte varit i något annat land. Så jag undrar, det får mig att tro att det inte kommer vara så enkelt i Sverige. Den andra anledningen till varför man vill göra det här, det är ju naturligtvis för att öppna upp för konkurrens. Vilket också, mitt svar på frågan om vem kommer att göra det här, jag har ingen aning, men jag vet att om Google har grejer på gång idag som gör att de med stor sannolikhet, om det lyckas för dem, kommer att kunna leverera LOA 3-identiteter i många länder i Europa inom ett par år. Och det är en konkurrensfördel för alla som vill köpa identiteter, att man inte bara förlitar sig på en eller ett fåtal leverantörer. Om det innebär att vi ska liksom lyfta, om förutsättningen för det är att vi gör lite tekniska skiften och lite policyskiften, så menar jag, då är det är en no-brainer, va? Att öppna upp för den konkurrensen. Ja, är det någon som vill spekulera mer om möjliga identitetsutfärdare? Jag kan lägga till bara det också, det här med, som jag tyckte jag tryckte på ganska mycket i min presentation också, att det är viktigt att vi tar vara på den arkitektur som redan finns, så att vi inte river upp allting och börjar från noll igen. Va? Och det är det jag är inne på, att de här delarna som vi nu, när vi nu pratar ett tillitsramverk, en nationell profil för tillitsramverk för svensk del, så måste det finnas den flexibiliteten och den anpassning till svenska förhållanden, att det inte innebär att Nordea exempelvis behöver gå och kasta allting man har gjort hittills i sjön. För det blir enormt kostnadsdrivande, och då utnyttjar vi inte den potential som redan finns i de utfärdade delegationer som finns i samhället i dagsläget. Och det är samma sak med den här akkrediterings- och certifieringsfrågan. Det får inte bli för kostnadsdrivande. Det måste finnas en balans någonstans här mellan vad finns det för pengar på den här marknaden, vad finns det för reella möjligheter för aktörer att agera på marknaden och tjäna pengar, och vad är det för kostnader förknippade med att utfärda delegationer. Och ska vi ha en marknadsdriven lösning där vi har privata aktörer som tillhandahåller e-legitimationer, så måste det finnas ekonomiska incitament. Okej, bra. Vi pratar egentligen om LOA 3 och svensk e-legitimation och identitetsutfärdare, för att andra identitetsutfärdare får vi exempel på senare här under dagen, där man kan tänka sig att skolan eller Edgerom eller någon annan federation faktiskt också löser sina identiteter på något sätt. Okej, om vi går vidare. Fråga. Eller får jag fortsätta? Ja, vi har en fråga. En fråga till Viggo, e-legitimation representanten. Hur gör ni för att säkerställa att standarden kommer att fortleva? Det som händer är att både Fredrik och Leif, de är med i den internationella delen. Medan ni två är ju mera på svensk sida. Det vill säga försöka anpassa det till svenska förhållanden. Det betyder ju att det blir en ganska stor glapp mellan svenska förhållanden och det internationella. Vilket ni måste ta igen så småningom. Och frågan är, hur hanterar ni den frågan? Det är ju inte riktigt sant det du säger, att vi inte deltar i det internationella arbetet. Vi sitter ju med i ISOs arbetsgrupp tillsammans med de internationella experterna. Så att vi har ju full möjlighet att påverka även där. Men det bygger ju också på att vi får in synpunkter från andra experter, från Fredrik och Leif och andra på 2915. Så att den utvecklas i rätt riktning, så att säga. Och det är ju så standardiseringsarbetet går till. Men det är inte bara en svensk företeelse. Sen måste den i sig i och för sig anpassas och vara en grund för ett svenskt ramverk naturligtvis på området. Men
också att det är helt rätt som du säger, Viggo. Det ligger ju ett stort ansvar på våra axlar också utifrån vi som förvaltar den här nationella profilen av ett helhetsramverk, att vi säkerställer att vi finns i rätt forum, att vi är med och diskuterar och lyfter fram svenska behov och lyfter upp dem och säkerställer att om så behövs vi får en förändring även i de internationella standarderna, så att vi inte riskerar den här situationen att de här olika nationella tillämpningarna till helhetsramverk sticker iväg i olika riktningar och att vi inte uppnår det här önskade resultatet av någon form av konformitet och interoperabilitet över gränserna. Men det är ett ansvar som vilar på oss. Mm. Får jag passa på att ta upp en fråga till innan vi avslutar det här? Och det var i den här Mentometerundersökningen så pratade vi lite om attribut. Huruvida man ska se det som en del av en federation. Det heter identitetsfederation. Det ska heta attributsfederation. Och kanske frågan är, vad är en federation? Kan ni ta det var och en, bara se om ni håller med. Då ska vi börja med Leif. Hör attribut hemma i federationer? Ja, det gör det absolut. Det är egentligen det enda värdet som man har i en federation. Alltså, och attribut, med det, men vi menar med det liksom att det är information om användarna som är kontextberoende. Alltså, saker som inte bara jag vet om, eller IDPN vet om den här användaren i allmänhet, utan som man vet om den här användaren i kontextet av vad den försöker göra just nu, så är det enda värdet med en federation, skulle jag säga. Skalbarhet i och för sig också, men i princip är attributhanteringen och den informationen som en förlitande part kan få tillgång till, det är det som är grejen. Vilka är de viktigaste attributen i Svamid? Det som våra förlitande parter oftast använder är liksom vilken typ av relation som den här användaren har med en högskola. Om det är en student eller en anställd eller en alumn eller en forskare. Den typen av attribut, de är väldigt, väldigt använda. Sen har vi andra saker som är lite mer exotiska som har med rollhantering och distribuerad rättighetshantering för vissa tjänster. Då. Men just den här, och det är inte så konstigt därför att det vi representerar det är föreningen alla studenter, va? Och vår viktigaste produkt det är information om vem som är affilierad på vilket sätt med vilken högskola. Det är egentligen allt annat som har med autentisering och sånt där, det är sånt som vi gör därför att vi måste, va? Om vi kunde köpa autentisering på ett bra sätt från någon annan så skulle vi antagligen göra det, men det vi kan leverera som ingen annan kan leverera, det är vad är det här för en sorts användare och vad ska de ha för rättigheter. Tack. Viggo, hur ser du på attribut? I de första utredningarna kring nästa generation av e-legitimation så såg vi ju möjligheten att använda oss av attribut för att koppla individer, personer till en organisation, ungefär som Leif säger. Och det var ju någonting som hade dykt upp som ett behov, och vi kallade det då senare e-tjänster, legitimation och den typen av företeelser. Så att självklart har attributshanteringen ett stort värde, och det gäller väl att hitta former för den som är bra och inte allt för belastande. Man kan ju skapa en viss byråkrati kring det här också. Någon måste ju hantera attributen så att säga. Men visst finns det möjligheter här som man behöver tillvarata. Fortsatt arbete. Ja, definitivt. Fredrik. Mm. Jag delar det som både Leif och Viggo säger här. Att dels är det en väldigt viktig del i federationen. Sen får man också komma ihåg att det är lite grann en flytande gräns vad ett attribut är. Alltså ett attribut, är det någonting, det funkar ganska bra i en homogen federation som innehåller alla studenter, men jag tror att man kan få in alla upptänkliga attribut som alla individer kan någonsin bära på i en storskalig federation som kanske är på den nationella eller rent av en internationell plan. Tror jag då har man tagit sig lite grann vatten över huvudet. Att byråkratin blir alldeles för stor. Och om man tar en ytterlighet här är ju liksom att har man en attribut som ett namn eller en tjänsteroll eller liknande, det kanske är hanterbart, samtidigt som väldigt många kommer göra sin behörighetskontroll baserat på attribut som de har hämtat från sina egna system som inte har i federationen att göra överhuvudtaget. Så att det gäller att se distinktionen mellan de här och att det faktiskt finns en flytande gräns, så det är svårt att avgöra vad som faktiskt blir ett sånt attribut och inte.
Så man spinner vidare på din fråga och ställer, finns det sådana attribut som man ser att det här är intressant på nationell nivå att prata om de här attributen? Vi är ganska överens om vad attributen betyder, typ då för svensk e-legitimation att komplettera sitt framtida arbete med. Ja, jag kan först bara säga att jag är ändå överens med föregående talare också. Jag tycker som sagt Fredrik sätter fingret på någonting väldigt viktigt här också, just den här lite flytande gränsen och behovet av att se på attribut som att attribut kanske kan vara en, det kan också få förekomma den här typen av vad man vill kalla det, men attributsfederationer där vi ett begränsat antal förlitande parter gör upp med ett begränsat antal så att säga attributsleverantörer och kommer överens om att så här definierar vi vårt attribut och så här hanterar vi det. Och vi inne på det här med vilka sådana kan man lyfta på nationell nivå. Ja, men då finns det ett par avgränsande som vi ser skulle kunna ha värde rakt över i samtliga e-tjänster. Och då är det exempelvis vi pratar firmateckning, vi pratar fullmakter, eventuellt några uppgifter till från Skatteverket kopplat till kanske vårdnadshavare eller liknande. Va? Men det är ett antal begränsade attribut som vi pratar om. Och jag tror det är viktigt att säga att det är också en skillnad på så att säga. Den viktiga frågan här är också hur det här attributet ska ha ersättning för attributen ska kanaliseras. Så där tror jag det är viktigt att man inte låser fast sig i att attributen måste vara en del av den här tjänstekonstruktionslösningen, alltså som ska på något sätt ersättas genom de här specifika upphandlingsreglerna till IDPN eller leverantören och den här ID-tjänsten, utan att man måste se på attributet som lite mer flytande, lite mer flexibelt och att det finns andra möjligheter att skapa relationer med exempelvis e-tjänsteleverantören eller e-tjänstetillhandahållaren som kan knyta en relation till med en attributsleverantör. Eller att ett företag exempelvis kan knyta en relation med en attributsleverantör som förser e-tjänster med relevanta attribut. Mm. Så vi packar inte ihop det med identitet, utan det är någonting som kan byggas ovanpå. Det kanske inte är alla attribut kan ha mer lokal betydelse i något samfund eller vissa kan ha nationellt. Mm. Okej. Ja, hade vi en sista fråga här? Du fick svar på den. Bra. Utmärkt. Då skulle jag vilja tacka de fyra talarna som har gjort oss lite klokare kring attribut och identiteter.